Nu ska vi till Alabama där USA:s strängaste abortlag har röstats igenom. Den förbjuder abort även vid våldtäkt och incest. Och läkare som genomför ingreppet riskerar 99 års fängelse. Målet med den strikta lagen som kan träda i kraft om 6 månader är att utmana den gällande lagen om fri abort från 1973. Det är fortfarande natt när volontären Margot Hartline kommer till abortkliniken. That's when the antis get here and they'll start their shenanigans as early as they can. Strax efter kommer Susan Decker Bunce. Hon ska stå utanför kliniken för att försöka övertyga kvinnor att inte genomföra sin abort. You just can't deny that that's a baby. When they say it's tissue, that's their cop out because it's so much more than tissue. I'm begging this morning, Mom, don't take the life of your child. När solen gått upp rullar de första bilarna med patienter in genom grindarna. Kvinnorna som kliver ut göms bakom stora paraplyer från demonstranterna som har kameror och filmar klinikens besökare. City of Montgomery is helping child killers today. There is such a stigma against abortion that they already are primed to feel ashamed, and that's what they want. They want to make them feel ashamed. If you will choose life for your child, I have a friend that will raise that baby for you. It's a difficult day for most people that have an abortion. Why make it harder? I don't want to. I want to give them an alternative. Kvinnorna som eskorteras till bilarna här har varit här och varit med om den här proceduren 2 gånger. I Alabama så är det lag att du måste besöka kliniken 48 timmar innan du gör en abort. But man, that lady right there is gonna murder your child. Alabama är en av närmare 10 delstater som beslutat om restriktivare lagar kring abort i år. Men ingen annanstans går man riktigt lika långt som här. Alabama har fått mycket kritik för att inga undantag görs för våldtäkt eller incest. You can't argue that the fetus growing inside is a human being and then turn right around and argue, well, if it came by rape or incest, it's not a person. Becky Garrettson var en av dem som lobbade för lagen som har ett tydligt mål, långt bortom Alabama. The pro-life strategy with this bill was written specifically with the intent in mind to overturn Roe v. Wade. So when you see people helping kill babies, what does it say? Kliniken har tillsammans med flera medborgarrättsgrupper stämt Alabama för att de anser att delstaten bryter mot konstitutionen. Nu väntar månader eller år i domstol. People will die from unsafe abortions is what will happen if Roe is overturned. I interact with these people like on a personal level. It's scary to imagine one of them, you know, wire hangering it and bleeding out, you know, in some sketchy motel room because they couldn't get proper health care. Save your baby's life today, man. Be the woman after God's own heart.